Ja, välkomna. Det här är Totemhövding Show! Tack. Regler är simpla. När skylten, applåder kommer upp. Och när skylten, skratt kommer upp. Jag är så rolig. Så välkomna repligheter. Ikväll siktar vi mot stjärnorna. Så vi har massa kändisar som kommer hit. Och alla är från varsin planet. Så alla är lite speciella, lite roliga. Men räds icke, jag tar hand om er. Jag har Robin Stam med mig här, bakom mig. När vi ska intervjua alla stjärnor, jag är alltså inte Solbob. Vad härligt! Då kör vi! Vår första gäst har tagit sig från botten till toppen för att gå till botten igen. Damer och herrar, välkomna Zlatan Ibrahimovic! Mästare av bicykletas och världskänd författare. Jag vet inte första gången jag skulle träna med master. Ja, men vi har kröp och jag var så bra. Så, Zlatan, när du kommer på din glimrande färd och att glimra sig och att glimra och att glimra sig och att glimra. Perfekt. Så funderar jag på Zlatan, varför du inte sjunger? Släpp. Okej, så inte du. Varför Zlatan inte sjunger med i nationalsången? Ja, men du vet, Zlatan, han är ingen vidare bra på att sjunga. Men kan Zlatan rappa? Det är klart att Zlatan kan rappa. Lyssna här. Du gamla. Du fria. Ja, fantastiskt. Vad fint. Men när du... Zlatan inte rappar på nationalsången. Vad lyssnar Zlatan på då? Ja, men när Zlatan inte lyssnar på musik om sig själv, då lyssnar han på Silver. Sen går det ungefär så här. Silver. Ensam i ett silver. Zlatan, Zlatan, du kan gå. Tack så mycket. Gå. Kan du Tack så mycket. Så, härligt. Och som brukar säga på er kära planet, att sjunga är silver, att ta en shot är glimmer. Vi tar oss vidare till nummer 2. Vår nästa gäst har vandrat från september. Do you remember? Genom ABC, easy as 1, 2, 3. Han kommer från ett härligt 70-tal och han vill ha er röst i detta val. Välkomna Alexander Boll! Alltså, innan du säger någonting mer måste jag säga, vet ni hur det blir? Jag kommer in här på scenen, alltså jag ser inte dig. Det är liksom ingenting. Okej, men bara, det är väl ändå dig vi ska prata om och inte mig. Men jag tycker att du ska prata lite om dig. Jättefint. I alla fall, vi går vidare. Det var kul. Vad tycker du om bidragen i Idol? Alltså, jag tycker det ska vara mer bidrag i Idol från 70-talet. Varför då?
Varför tycker du att något så bra? Ja, men alltså, jag tycker att man kan ta så mycket droger och mycket mer uppenbart på 70-talet. Och så jämnt jag tar illegala preparat så kommer jag alltid tillbaka till 70-talet. Jaha, okej, men... hörni, kan inte byta aktualitetspositioner? För det jag tycker om att stå i centrum hela tiden. Nej. Ja, men stämmer hörni, bara lite. En liten stund. Så försvinn. Du har också samma kvar. Båda två. Gå. Perfekt. Då har vi 2 stycken avklarade. Vår nästa gäst kommer från Montana. Och hennes namn är inte längre Hanna. Välkomna Miley Cyrus! Tackar. Vet du vad de säger? I came in like a breaking ground. Åh! Skatta. Ja, men nu är jag så olycklig. Okej. Ja, jag vet inte. Lägg av. Men vad håller Miley på med när hon inte frekvent torkar tungan? Ja, alltså när jag inte torkar upp det så älskar jag att ha ett spel. Ja, men vad härligt. Men vi har en fråga här snabbt och det är vilket tårtdjur är det, Miley? Hallå, babian! Jag tror att man får torka så du kan gå med din lilla rumpa. Försvinn, så. Och vår nästa stjärna och den sista är en stjärna i världsklass. Välkomna Björn Borg! Välkommen! Tack så mycket. Vad fina kalsonger du har. Får jag känna lite? Ja, är det klart? Bra konsistens också. Ja. Hur går det för dig i kalsongbranschen då? Ja, du vet, det är många bollar i luften. Ja, alltså, bollsporter är ju min grej. Jag har från din fru och dina motspelare. Ja, tack så mycket Björn. Du är inte rolig som du andra. Du får gå iväg. Men dina bollar klär tennisbanan likadant som julgranen. Är du julkula? Spännande att ni kom hit. Jämfört med andra kammor så det här är verkligen fin show. Tack så jättemycket för den härliga inspark. Jag kollar på er också. Det är härligt. Ja, tack så mycket för insparken. Jättetrevligt, jättekul. Vill ni säga några tackord innan vi Du går? skulle aldrig klara detta utan våra underbara generaler. Veteraner! Veteraner! Ja, Men nu är det dags att fortsätta sexan och ha så himla kul, eller hur? Men kom ihåg allihopa att det är absolut ingen alkoholhets. Vatten. Man kan ta varannan öl, varannan cider också. Det går bra. Men absolut ingen alkoholhets. ja, tack så mycket generaler. Vi kan gå in nu. Sexan. Nu är Tårtens show över. Tack så mycket för att du var med. Så nu drar vi andra låten som kommer när som helst.